Vi vinglat med tröttaste kroppar när vägen sig ringlat över kullarnas toppar. Vi halkat i lera, snavat i skogar, sovit på logar. Vi ville ju mera, alla kvalfyllda dagar. Förde oss fram genom vägarnas damm till diktarnas hagar. Våra steg kunde föra oss dit för att höra. Vi gick våra steg, men poeterna teg.